24. En kub med sidan x centimeter har volym 35 kubikcentimeter. Vilken ekvation ger det? Om ni har en kub. Hoppas att ni ser att jag har en kub där. Så jag har sidan x. X, de ska vara lika. Så har jag x upphöjt till 3 är lika med 35. Och säger vi så här, centimeter. Så har jag 35 kubikcentimeter. Och vi skulle bestämma, det här är A. Och B, vi skulle bestämma kubens sida med 2 decimaler. Så x upphöjt till 3, upphöjt till en tredjedel nu då, är lika med 35 upphöjt till en tredjedel. För att bli av med den trean där. Så har vi x är lika med. Vi tittar. 35. Upphöjt till 1 dividerat med 3 är lika med. Så får vi 3,27. Så ni får skriva 3,27 där. Centimeter ska vara. 3,27. 3,27. Cirka 3,27. Centimeter istället. Det blev en längd då. På den här sidan